Ja, då är vi vid skutan. Skutans hästgård. Ska vi se om vi kan hitta något roligt här nere. Det var ingen här. Ganska tyst och lugnt här faktiskt. Det är intressant att se. Vi kan råka på några vilda djur här. Här ser du, här är grejer. Här har vi spår, jaha. Det är rådjur som har gått här, ja. Jag hade tänkt mig att vi skulle gå bort till skogen där. Sen upp för till höger upp där vid kalhugget där. Här har vi en liten bro till. Vi ska gå här. Det är brant backe. Här ska väl gå bra. Det var kämpigt. Det var så. Det är lite svårt att läsa här. Vad det står i då. Oh, kolla vilken himmel det är. Vet du. Oj, oj, oj. Vi har en liten ljugabänk här inne. Så här. En liten utsiktsplats har vi. Vi ska smyga fram här. Oh. Här ja. Slipp man få det i nacken. Här ser du. Här är det vackert. Det är lite för tidigt. Ja, vi går lite. Det finns ett ställe till som är fint här. Snygga julgranar här. Säger Anders braskar, julens laskar. Så är det. Det är bara att gilla läget. Det går inte att se. Så. Det kan vara en rev kan det ha varit. Här öppnar det sig. Känner mig iakttagen här. Någon som har koll på mig. Jag tror vi trampar upp lite. Lite här. Vi ska inte lägga oss här eller så. Vi ska bara sitta. Ja, det var bara att stänga av här. Och fixa här. Det ska bli termoskaffe. Neskaffe. Vad väldigt vad tyst det var. Pyssligt och vad det heter. Oj, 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 oj. Jaja. Ska jag inte ramla? Här var det mycket snö faktiskt. Nu är det blött om fötterna här. Ja, det blev vackert till slut. Solen kom ju fram i alla fall.